Ja, idag ska vi köra armhävningar i sådana här rep. Det som gör det lite mer svårare än vanlig armhävning på golvet är att det blir lite instabilt. Så alltså man får både koppla på mycket stabilitet i överkroppen, i armarna, men även i bålen också för att stabilisera upp de här små vibrationerna som blir. Så vi kör igång, tycker jag, en väldigt bra övning det här också för att stärka upp hela bålen och axelpartiet. Ja, riktigt god övning det här tycker jag. Ta bra på både armar och bål. Och man kan ju passa på också om man vill och stå kvar så här lite grann i plankan och ta lite grann på magen när väl armarna har tagit helt slut.